Hanna Hedlunds nya hälsobesked, efter otäcka bilolyckan, jag är undersökt. Hanna Hedlund och hennes dotter var under lördagen med om en bilolycka. Nu kommer Hanna med ett glädjande besked om hälsan efter den läskiga olyckan. Hanna Hedlund, 49, är artisten och skådespelaren som genom åren synts till i allt från Melodifestivalen till Talang och flera musikaler. Tidigare var hon gift med artisten Martin Stenmark, 51, som hon har tre barn tillsammans med. Paret skilde sig 2021. Nyligen deltog Hanna Hedlund vid den ideella föreningen Minutdagen som hade ett evenemang på Bromma flygplats. Det är en dag om året som familjer med barn under aktiv cancerbehandling får möjligheten att släppa allt och bara få vara barn i en dag. Läskiga bilolyckan. Dagen blev mycket lyckad, men när Hanna och hennes 12-åriga dotter var på väg hem i bilen så vände lyckan. De blev nämligen påkörda bakifrån. Vi fick en dag med otroligt rörande möten men väldigt mycket skratt och stor påminnelse om att livet kan ändras på en sekund, speciellt då jag blev påkörd bakifrån med Saga i bilen på vägen hem, skrev Hanna på Instagram och fortsätter. Det var fruktansvärt och väldigt chockartat men tack och lov är vi bara skakade, inte skadade. Vi fick hjälp av samma räddningstjänst vi en timme tidigare fått lära känna på Minutdagen. Tacksam. Glädjande hälsobeskedet. Efter olyckan så var Hanna orolig för att hon drabbats av en whiplash-skada. Men efter att ha blivit undersökt så har hon fått hugg av läkarna att fortsätta träna igen. Vilket förstås kom som en lättnad. Jag är undersökt och har fått åka att börja träna, men lugnt.